Oh. Yeah! Men ärligt talat. Vad fan har det här med Beavis och Butthead att göra? Du tog Beauty and the Beast. Jaha! Ja, jag tänkte det var det. Ska vi... Nästan, ja. Jag tror vi rättar till det här misstaget faktiskt. Det var ju helvete! Ja, det var något som inte kändes riktigt rätt där. Nej, jag tyckte det var... Beavis and the Beast. Beavis and the Beast. Beauty and the Beavis. Vi är kom också, vad fan. Keeping it old school since 19... cool. Va? Oh yeah. Oh yeah. Vad fan har du spelat tidigare? Nej. Okej. Jag tror hela saven eller hela rummen är fylld med bara de här audiosnurrarna och skrattar liksom. Vad ska man göra då? Kolla på TV till den. Man ska göra coola grejer så man kan komma in på konserten. Okej. Work here, dude. What the fuck? Jaha. Work here, dude. Yeah, really. Ooh, redan. Okej. What the fuck? Yeah. En del. Oj. Oh fuck man. Watch out for the basketball. Jag får gärna ut ungen, får gärna ut ungen. Det här var fan slut, ja. Kom ut. Vänta, kom hit. Jag klickar i rumpan. Hoppa. Landa på den. Okej, det var inget. Okej, let's go. Nej. No ammo. Ah, vad fan? Vad ska man göra med då ammo? Kika upp mig. Oh crap. Vad i helvete det är. Det här spelet är awesome. Stack dig kanske om barnen. Okej, action och allting gör jag hela spelet. Eller föräldrarna till de barnen som vill ha det här alltså. Vänta, böj ner. Nej, böj dig ner. Teabagging. Nej, fan, det är mer. Let me sniff your butt. Yes. Oh my god. Woho! Tänk dig någon som är pro på det här spelet. Det hade fan varit något. No life, no life. Two in one of my half. Nej, vad fan, vi ser det. Vi svänger förbi där istället för stanna. Watch it, Tom. Abonnera dig. Oh ja. Vad fan? Vilken knapp är det här? Ah, okej. Okay. Nice. Där är jag. Alltså jag fyser till det. Jag kan ha farting och general direction. Han är titti. Kom igen då. Hej, man. Oh yeah. Get ready, dude. Ja, gud, death metal. Vad fan?
Det är den. What the... Mr. Janitor! What? Han dödde oss! Nej! Why? Ja! Killed by the janitor. Vilken jävla ass-rape vi fick också. Get ready, dude. Hur fan gör du det här? Ja, ah, så, nice! Oh my god! Ah, what the fuck? We're dying, man. Best game ever! Wee! Wee! Touch your tongue to mine! Wee! Wee! Yeah. Oh crap, man! Get ready, dude. Oh, nice! Here we can. Man, yes, you're dead. Messed up. Ah! I'm gonna get my board out. You suck. Yeah. Det är bara du som kan skjuta nu för övrigt, så. Hur fan ska man försvara sig när man inte har skott? Eller springa med en jord. Yeah, spring! Åh, nice, det är det sätt. Var det Sidekai som heter hon? Jävla allskissar det var det. Nej. Men för att jag har ditt arbetstid. Vad sa du? För att jag har ditt arbetstid. Oh! Ja, precis hela tiden. Wee! A girl, baby. A girl with a stick. Poison stick. Okay, han exploderade. Nej. Death by äppelskrock. Du tog en trash, va? Awesome. Ja, nu gör vi de här kvar då. Kill the nerds! Yes! Oh man! Punch the lady. Ah!
Steve Jobs. Yay, next stage, woohoo! Du är säker på det? Nej. Det är boss fight. Fan, har inte musiken varit samma där? Jo. Bossen närmar sig. Musiken är snabbare. Vad fan händer där? Fat guy! Direktören har kommit. Rektorn. I'm gonna rape your ass. Run away! Run away! Tack! Alltså, ni är så bra på att skjuta era fiender. Shut up! I'm fucking awesome! Pull the fat guy in. Fan, game engine på den här alltså. Okej. Ah, run! Run! Ah, okej, va? Fång med tunga. Aha! Use your balls, man. Ska ni fånga kemikalierna med tunga? Jag har ingen jävla aning. Nej, det där ska vi inte fånga. Det var ju en pizza som har blivit där. Nice. Ska nog hålla dig till kafeteran eller där. Oh! Annars är det här, kom. Okay. What the fuck? More nasal beams. Speed drugs. Not. Oh my okay. God! Nice detention. Come on, dude, they're like the one all out. Alltså, vad går det här ut på egentligen? Run! Ja, bra, bra. Run! Snart, snart. Kör nu! Ah! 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 Du vet att vi jagar, eller? Ja, man bara står still så får de över. Let's hide here! Nej! No! Fuck! Kom och sucker puncha och springer du här ut. Jävla fascist. Det var inte så man kan dö eller inte riktigt. Sista livet nu. Ja. Var det? Ja. Noll där. Ah. Ah. It's coming right for you! Ah! Jag fan slickade han för jag skulle skjuta. Kom här! I came a bit, yeah. Vänta! Ah! Drugs! Jag har dem, du kan göra något. Ja, det hade jag bara mig. Okej. Okay. Det är tomt, va? I don't do brain. Backa lite då. Nej, fan. Nu ska jag se på den. Thank you. Jag kan inte skjuta då, jag har inte ens en kåk. Pizza! No. Scratch my ass! Save humanity! Whoa! Whoa, dude! Fan, vi avancerar som fan i det spelet. Du vet inte. Vi ser det problemet. Where am I? Ah, crap! Ja, du tar honom allt, jag springer. Just run, man! Oh, nice! Nej! Ja. Ja.
Game over.